Yep. Fem, fyra, tre, två, ett. Ja! Ja. Svänger på lite, trean. Bra. Det är bra. Höger som nyper. Bra. Håll i. Och så vänster här. En break. Höger flat. Så har vi höger här. Kom igen, kom igen. En liten break. Bra, bra, bra. Nyper lite höger här. Bra, Andreas. Vänster som nyper. Dubbelvarning, telefonstolpe på ytter. Vänster två, break. Kom igen, och så nyper den här igen. Ett. Bra, Andreas. Flatt. Håll i, håll i, håll i. Ja. Broms. Bra. Skit i kopplingen. Mm. Flatt. Här svänger det lite tror jag. Nej. Här svänger det borta. Här står det folk. Kom igen. Och så väger vi till vänster 90 grader. Väger vi till vänster 90 grader här. Lite easy. Kom igen, koppling. Bra. Och vi åker 2 kilometer. Broms in här. Och höger in. Snyggt! Så vänster. Break. Bra! Där var den. Ja. 3,9. Då är det 1 kilometer kvar. Mm. Break vänster. Bra! Snart kommer förvarning mål. Yes. Skulle jag tro. Ja, här är förvarning mål. Easy här nu. Tvåan. Så ja. Kom igen nu in i mål. Bara håll i. Jävligt bra kört. Ja. Fan vad bra du åkte där inne. Ja, jag vet inte. Jo, det gick jävligt bra. Lite fort in i vägbyten. Jag tror vi hittade bromspunkterna var bra också. Ja.